Vetenskapsmännen har sagt sitt, men om man blickar tillbaka i tiden så har ju vetenskapen nästan alltid fel. Så, för att sammanfatta. Om jag kan få min avkomma att ta tillvara på alla flyg och fågeltendenser i generationer framöver så kommer en Nilsson utan tvekan att bli den första flygande människan. Mm. Och vet du vad vi ska bli i våran släkt, Måns? Vi kommer bli den första släkten som bor under villaträdgårdar. Mullvadsläkten Johansson. Det kommer vi bli. Tjaka dagmask. Allt det ska vi göra. Finns det en dagmask? Det kan vara på 100 mils avstånd. En Johansson kommer känna doften och kommer vara där. Vad gott vi kommer tycka det är.